cancer. Medan du kan, så vill du dansa i alla fall. Och här är kniven som satt i ryggen. Visst är det underligt att ingen sa. Så du har en kniv i ryggen. Vill du verkligen ha den kvar? Oj, oj! Vad var det där om ädelmord? Oj, oj! Hur var det nu med stora ord? Oj, oj, oj! Oj, oj! Allting det gjorde jag för dig. Bara dig. Åren bara gick. Och jag vill veta om det fanns något mer än lite grann. Och om det främst var i brist på annat för att få din tid att gå. Om det främst var i brist på annat. Det brukar visst vara så. Oj, oj! Vad var det där om värdighet? Oj, oj! Men om man redan lagt sig ner. Oj, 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 oj. Allting det gjorde jag för dig. Bara dig. Åren bara gick. Men allt ska gå över. Och allt ska bli bra. För allting går över och allting blir bra. Oj, oj! Vad var det där om ädelmord? Oj, oj! Hur var det nu med stora ord?